Hur många traktorer har du egentligen? Ja, jag räknade häromdagen, då var det 37, men nu har jag köpt ett par till efter det, så det är nog närmare 40 då. God morgon! God morgon, god morgon! Hur är läget? Jo, det är underbart väder idag. Det är nästan på gränsen till, ja, det är helt klar himmel och 25 grader varmt. Ja, och det är väldigt tidigt på morgonen ska vi säga. Ja, det är det. Ändå så det kommer att bli en mäktig dag idag. Det har det varit några dagar nu så det. Ja, jag var och badade igår vid 9:30. Då var det 28 grader. Ja. Så att jag har aldrig sett så mycket barnfamiljer var badade vid 21:30. Det var rätt. Nej, det var, ja, jag har inte hunnit att bada än i år. Jag har inte varit vid en strand än, så att jag har kört mina maskiner ut och in här bara. Så det. Ja, härligt. Ja. Här finns det en massa traktorer. Ja. Bland annat. Bland annat, ja. Ja, men vi fokuserar på traktorer då tror jag. Ja, det kan vi göra. Det är inte så svårt. Nej. Det finns det i några stycken. Så det. Men varför samlar du på traktorer? Ja, varför gör jag det? Intresset började nog redan när jag var en 10-12 år. När jag fick köra grannens traktor på vårat sommarställe. Och jag fick köra en Buster 400 för första gången och köra själv en traktor. Jag tyckte det var något helt fantastiskt. Jag var ju, nådde ju knappt inte ner till pedalerna. Han satte mig till vända hö på ett gärde. Och jag vet inte hur många gånger jag vände det där höet, för det höll ju på att bli utslitet. För jag kunde ju inte stanna sen när jag väl fick. Så att det blev. Men jag körde och jag njöt ut av detta. Och sen dess så tänkte jag, nu ska jag skaffa mig en egen traktor. Och den första traktor jag köpte, det gjorde jag när jag var 14 år. Och det var nästan min granne här nere i Ekedalens maskin. Som heter Sune Hallstedt. Han hade en John Deere A stående. Startbart skick, fungerar för 300 spänn. Och den köpte jag. Problemet var bara att när vi hade kört den här och min farsa var med, så sa han att nu håller du på att tappa bakdäcket, och visade sig att splinesen till bakhjulen var utsliten. Och det här gjorde att han fick gå med slägga och slå in hjulet. När jag varje gång jag svängde i en högersväng, då åkte hjulet av nästan. Och vi fick ingen ordning på det där, så att efter ett tag då tänkte jag, nej, jag får nog skaffa något annat istället, för det här går, jag vågar inte, för resten här så kanske hela hjulet släpper ifrån. Så jag åkte och sålde tillbaka traktorn igen och jag fick tillbaka mina 300. Och nästa traktor blev då, som jag köpte precis innan jag fyllde 15, det var en Ferguson Grolle. Och sen dess har jag liksom tyckt att Ferguson var en väldigt liten smidig grej, så nu har jag 20 stycken kanske eller någonting. Jag har ju renoverat många grollar, jag har nog kanske haft 200-300 grollar eller någonting, kan jag tänka mig. Och man lär sig väldigt mycket då, va? Och hela tiden få jobba med dem då. Och sen träffar man ju folk, och jag gick med i Grolleklubben rätt så tidigt och var ute och träffade på folk. Och sen ringer de till mig och frågar, du, har du någon sån del och sådär. Så jag har ju skrotat en hel del med dem. Men helst vill jag ju göra ordning dem så att de fungerar. Det är ju min stora dröm, det är att hitta dem i ett skjul så de har stått undanstoppade, dammiga och skitiga och luften är ur hjulen. Och sen tar jag hem dem och fixar till dem och får dem att fungera utan att behöva göra allt för mycket med dem då. Va? Så att, men vad gör du med dem sen då? Ja, och sen ställer jag undan dem där värsta. Så det, och sen blir de stående och sen tar jag ut dem ibland, som jag har gjort nu. Då har jag släppt ut dem på grönbete lite. Så jag är ju med och åker på veteran. Jag kör inte, jag är inte sådär väldigt mycket för att åka på väg och sätta och gasa i full fart. Utan jag vill ju jobba med dem då, plöja eller harva eller någonting. Då. Så jag är med på sådana här veteranplöjningar och sånt. Då. Ja, hur många har jag här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 har jag här sådana. Och är det dubbletter av någon av dem? Eller? Nej, här är nog rätt så 47, 48, 50, 53, 54 tror jag den här var, va? Det gjordes ju 517 000 och den här har 397 000 i chassinummer. Så det är en 54 förmodligen då. Så här är inte så många dubbletter, utan här är det en av varje årsmodell i stort sett. Men sen på baksidan har jag ju 8 till där som är. Som är också mycket 12-voltare då. Och det är ju 50-talare. Så de är nog dubbletter en del. Ja, men vilken ska vi börja med här då? Den här. I Love You. Min första Grolle då, 73 då. Det var ju en 53a. En ren bensinare. Som jag köpte ut en farbror på Billingen. Och han hade köpt den ut en annan farbror. Men han hade aldrig fått igång den. Han påstod att kamkedjan hade gått av. Men det hade han inte alls gjort, för den var. Motorn var helt frusen invändigt, helt kass, så att jag plockade motorn från en annan och satte i här istället. Så jag har bytt motor i den här då. Satte i en annan 85 mm. Så den här fungerar nu, den går att köra med. Det enda stora problemet jag har, det är batterier. Det går ju att batterier så in i bänken. Jag får ju köpa batterier hela tiden. Och sen när man inte laddar dem då, så kommer det ju att de, så funkar de inte, och då får man köpa ett nytt igen. Så att, och batterier är ganska dyrt idag. Jag har rätt mycket 6-voltare med, och det är ju
ännu dyrare. Ja, ju den första jag har, den äldste, det är den då. Det är ju den som kom till Sverige först då. Den är ju ummålad och iordninggjord. Men detta är en 47a. Fabriken i Coventry, de fick inte tag i motorer, standardmotorer som var bilmotorer från början som man använde då, en toppventilmotor. Utan då köpte man Z120 från Amerika och stoppade i dem i de första. Så upp till 48, 46 till 48 så parallellt så byggde man både med standardmotor och den här kontinentalmotorn då. Är renoverad någon gång på 90-talet. Ommålad och uppfräschad. Kanske inte min grej precis, men däremot så är aggregatet min grej i bak då. Det här är slotteraggregatet med originalskylten kvar, det gillar jag ju. Antingen att de är orörda original och att de inte har fipplat med dem. För många bygger ju om dem och sätter dit växelströmsgenerator och bygger om till 12 volt. Det är väldigt populärt. Mm. Och det sånt där det går ju helt bort från mig. Det gillar jag inte. Då anser jag de är reservdeltraktorer egentligen när de är mycket umklabbade då, va. Men det börjar bli svårare och svårare. Många är ju klabbade med, va. Och jag köper dem ju ändå om priset är vettigt så kan jag inte låta bli dem i alla fall. Men det var ju så här, jag ville ha köpt aggregatet utav den här mannen i många år, men han ville inte sälja aggregatet. Och sen så ringde han och sa att du kan väl köpa traktorn och aggregatet, jag har bestämt mig nu. Ja, men jag vill bara ha aggregatet, du, sa han. Det vill du inte, för att det är så besvärligt att sätta dit det på traktorn. Så att vad jag rekommenderar dig när du har köpt det, ta aldrig den där, vad du än gör. För du kommer aldrig få dit det igen, det tar flera dagar att sätta dit det. Och till och med stora i den engelska Ferguson-boken att det var problem att montera de här aggregaterna. För det är så mycket leder och fjädrar och stag och skit som satt på så att det är liksom helt omöjligt. Så det är därför det sitter på hela tiden. Bra tillbehör. Ja, det är inte ett tillbehör, det är en del av traktorn. Det här är en slöttermaskinstraktor. Så man har en traktor att plöja med får man köpa en till. Så illa är det. Inte ens fotplåten som man sätter fötterna på. Det fanns ju inte när de kom, de första från England var ju inte den här plåten på dem, utan de var alltså helt öppna så här. Utan det var bara den här lilla stegpinnen ungefär som på en häst. Det tyckte Harry Ferguson räckte och det där är totalt livsfarligt. Kommer du med lite leriga stövlar och så vänner och sätter på dig så är det väldigt lätt gjort att du trillar ner och slör dig sönder och samman. Alla Ferguson var ju faktiskt underliggande avgassystem på när de kom till Sverige. Men de började köra med dem i svenskt lantbruk och kom in på logen med hö och grejer och så kom det en gnista. Och sen kunde det vara någon, ofta hade man ju då istället för det här moderna slotteraggregatet hade man en slottermaskin bakom eller kanske en sån här höräfsa eller någonting som det satt en person på. Och den blev ju ihjälgasad halvvägs, den fick ju alla avgaser rätt i ansiktet då. Alltså. Det fick man ta bort. Då fanns det för 65 kronor att köpa en krök och så en ljuddämpare då kunde man få. Så att man fick uppåtgående avgaser istället då. När de kom de första 46 och Harry Ferguson han var ju ekonomisk på alla sätt. Så att han såg ju till så att de hade fått tag i billig färg, Battleship Grey. Det var alltså en slagskeppsgrå färg. Och den här färgen hade blivit över från Spitfire-flygplan. Och då sa de att grå kommer att bli perfekt. Och den grå färgen använde de sen. Men de här faterna blandade de ju grått varje gång färgen tog slut. Så gjorde de en ny blandning. Så att kulören har ju liksom genom tiden. Många säger, vad är Ferguson grå original? Och tittar man på Ferguson så är de inte original någon egentligen. Alla har en tendens att gå över i olika färger. Och alla de här förstår sig på dem. Så här, jag har originalfärgen, men sen kommer nästa och säger att det är jag som har originalfärgen och då skiljer det ganska mycket i grått. Då, va? En del går åt grönt och en del går åt blått. Och det är lite olika. Så att, men jag tycker det är kul när de hellre har lite patina och att det sticker fram lite röst här och där. Det gör ingenting men, än att de är ummålade. Då. Det som jag tycker bäst om det är det skicket. Men här har du ju den här patinan då, va? När du går upp på traktorn och när du tar dig i och när du sitter och plöjer och håller du i den här skärmen. Här, va? Det är ju helt underbart. Färgen har liksom kommit bort utav mänsklig hand då. Och sätet samma då, det sätet och skavet på den här jävla plåtsitsen. Men det fanns ju, jag har nog någon Ford tror jag, som har den här extrautrustningen. Man kunde alltså köpa då en dubbelmantlad plåtsits med två vattenslangar som gick fram till vattenpumpen. Och då kunde du sitta här på vintern och mysa. Så att det var den tidens komforthöjning. Den här köpte jag ut av en blivande Ferguson-entusiast i Kolsva uppe för Köping. Var jag hämtat två stycken Ferguson och en sju helsikes massa grejer. Så jag fick åka tre gånger till Kolsva. Så jag kunde den vägen efter ett tag.
den här stod på hjulen men motorn var ur och låg på en pall bredvid och skulle börja renovering förmodligen. Jag hade ingen aning vad jag köpte för någonting. Utan jag bara sa jag tar alltihop då. Va? Så fick jag ju med massa roliga grejer. Jag fick med en original verkstadshandbok och reservdelsbok i originalskick. Och det är väldigt ovanligt. Han hade köpt mycket den här killen men sen hade han skaffat hus och familj och allt sånt där. Och då kom de med på undantag. Och det var jag jättenöjd för. Båda två var registrerade och allting. Och så vi plockade isär den där motorn och gjorde den helt i ordning och satte ihop den igen. Och nu går han som en dröm. Den fungerar. Jag säljer en och annan grålle till sådana som jag vet vem det är. Jag säger det är ungefär som att sälja djur. Jag vill inte sälja till vem som helst. Utan det får vara någon som jag kan nog ha kollat till ibland. Eller de kan hålla kontakt med mig. Då, så att ibland kan det bli lite jobbigt för de ringer om allt möjligt. Och nu ljuser det lampan, nu går det inte, nu blinkar det och nu är det hit och dit. Nu startar han inte. Och då får jag åka ut med stetoskopet och kolla lite då. Så att de fungerar igen. Så att, men jag vill ju inte sälja någon som jag vet är något fel på eller så, utan då skrotar jag dem heller i så fall. Här har vi en guldkalv och den är ju faktiskt original då. Färgen är på kroppen är original och huvuden är nog målad någon gång. Men den är en 57 då. Det var ju bara i 2 år man gjorde dem. Jag började 56 och 57. Och 58 kommer ju den röda traktorn sen då. Och då heter de ju Massey Ferguson. Den här står det bara Ferguson på och sen är den lite annan grill och lite annan. Men den här var ju den optimala traktorn tyckte ju Harry Ferguson. Det behövdes aldrig någon mer uppfinning än den här. Och den här gjordes som bensin och den gjordes som diesel och den gjordes som bensinfotogen då. Det här är en ren bensinare då. Och då kallas den ju då för guldkalv på grund av den här bronserade kroppen. Men de här var väldigt törstiga. Det är en större motor i den här, starkare. Den går jättefint. Men han var ganska bensintörstig. Dieslan var ju bättre. Men det var ju en förkammardiesel med glödstart. En sån här dag som idag hade han kanske nästan startat. Men de var jättesvåra att få igång. Alltså. De var skitjobbiga. Man höll på med att spraya med eter och glödde och grejer. Och så fort solen gick i mån så gick det inte att få igång dem. 58 kom ju Perkins trecylindriga motor istället. En helt annan motor. Som var lättstartad och fungerade bra. Som man hade i många år sedan. Men det finns ingen stopp. Du köper bara om du hittar. Ja. Jag var inne i Skövde och pratade med en bekant häromdagen och då sa han att ja, nu ringde det en från Hova så han hade 2 grullar ifrån en släkt som han ville bli av med så nu får du åka och titta på dem. Då. Och jag åker ju och tittar. Den vet ju aldrig vad det är för någonting. Så det, jag säger ju inte nej men jag kan ju lika gärna, det beror ju på att jag är vansinnespriser, då kan jag ju tipsa om någon istället säga att det kanske finns någon annan som vill köpa dem som har ringt till mig och frågat efter grullar. Jag kan ju inte betala liksom hur mycket som helst för att jag ser ju med en gång vad det är som måste göras för dem. Då, va? Så att, och jag tjänar ju aldrig någonting på någon traktor så utan det är ju bara en hobby. Så att, det här har du ju en BM. Här har jag en 57 är den nog tror jag. En grön då som jag tycker BMs ska vara. Det finns ju även likadana röda då men Bodin de Montells typ BM Victor är ju detta. 2-cylindrig fiskebåtsmotorn i den här. Och den här den hade gått i skogen när jag köpte den så att jag fick faktiskt köpa en T24 som donator för att få den här till att fungera överhuvudtaget. Och jag bytte framvagnen ifrån T24, jag tog skärmarna från T24, styrsnäckan, lampor och allt kom från T24. En väldigt fin T24 som hade rasat i bakaxeln. Hydralen fick jag nog ta den med och pedaler. Då. För han var helt söndersvetsad och helt förstörd. Men det var ett jättekul jobb att göra ordningen. Sen lackade jag nog. Försökte att få alla originaldelar att se ut som det gjorde när han var ny då. Och det gick rätt så bra. Men han var alldeles teboglad hela en så jag har fått höll på och knackat och räktat. Den här var helt intryckt hela den här sidan så jag har luggit med gasvetsen och värmt och knackat de här ekrarna. För att det är helt omöjligt att få tag i en utbytesfront till dem. Det är inte samma som på T24 då för den är lägre. Det skiljer alltså i höjd här sån. Så man kan inte bara flytta över en sån och sätta den på. Utan det är olika höjd på dem. Och jag hade till och med ett originalbatteri ända tills häromdagen. Nu har jag gett upp ett Tudor-batteri så nu var jag lite ledsen. Nu står det här som en relik här på golvet. Nu vill han inte dra på det längre. Jag vet inte vad jag ska göra med det. Det är ett sånt underbart batteri som inte går att få tag i längre. Nu satt jag i ett vanligt bilbatteri här och det funkar det med. Jag hoppar igång. Thank you.
en T24. Den här är renoverad på gymnasiet eller Volvo-skolan i Skövde för många år sedan, och sen har han bara blivit stående. Men det är en fotogen, bensinfotogen, en 54 tror jag det var årsmodellen. En sån som de såg ut ungefär, T24. Det är ju ingen sån där jädra rolig traktor egentligen. Men... Varför köpte du den då? Ja, varför köpte jag den? Det var med rätt mycket grejer till den här, så att jag tror jag betalade 4000 eller någonting för alltihop. Varav det var schackblad, snökedjor, lastbrygga och massa bröte med. Då. Och så var det med en halv traktor i reservdelar, så att jag kunde inte låta bli helt enkelt. Det är bra att ha. Det är bra att ha, ja. Mm. Jag tycker det är mest roligt att ha kontrasten mellan den gröna och röda och se liksom att det fanns varianter att köpa. Här har vi en som jag gillar färgen också. Då. Det är Fordson. Henry Ford, han började ju tidigt med traktorer, lika tidigt som han gjorde T-Forden egentligen. Så 1917 kom ju den första Fordson-traktorn. Den här är från 1950, ja. Så det här är en av de senaste innan den nya Fordson-majoren kom. Mörkblåa färgen då som man hade på dem, den var ju väldigt häftig. Den här traktorn köpte jag nere i Kina ihop med 3-4 stycken sådana här traktorer. Och den här var påbörjad renovering. Så de hade alltså haft isär motorn och satt i nya lager och kolvar. Nosdelar, och sen hade farbrorn gått bort, så att han blev aldrig färdig. Men jag lyckas skruva ihop en. Tanken är till exempel, den är, nu är det så dammigt här, men den är alltså originalfärg på. Den har alltså legat i en trälåda, original från reservdelslager. Så den är aldrig ommålad. Utan det är original. Jag har målat om den, och skärmarna är också sådana nosskärmar. Aldrig borrade, är aldrig ditsatta några grejer, utan den är helt original. Så att jag har målat kroppen och jag har satt på nya däck i fram. Och jag har målat grillen här tror jag, och det är det enda jag har gjort. Och sen har jag dratt om all el och satt dit nya såna här tvinnade trådar som det såg ut original då. Så de här, de fungerar nog nu. Jag tror att till och med jag blev så förvånad när jag kom in att det var ström i batteriet i den här. Så att jag tror till och med ljuser den nu i fram, eller? Jajamän. Ja. Så den här är... Den är lite häftig faktiskt. Nej, nu flödar han över så det bara forsar om ett här, så jag tror inte han... Han vill inte vara med idag. Ja, det är något med förgasaren där som är lite märkligt. Jag vet inte vad det är riktigt. Jag tror det har hängt sig själva flottören. Han gjorde ett tuffande här nu, va? Han kommer nog. Nu börjar han i alla fall att tala om att han lever. Jag tror det är något galet i den här förgasaren här. De här är ju lite aviga om man jämför med andra traktorer. För här sitter ju kopplingen på fel sida då, va? Alla andra traktorer sitter ju kopplingen på vänster. Här sitter den på höger. Så att är det en situation och du behöver bromsa snabbt, så kommer automatiskt din hjärna och trampa på bromsen. Och då startar varvtalsreglatorn och gör att han går ännu fortare. Så att det är lite farligt alltså. Du trampar på fel pedal. Så det är väldigt många såna här som inte har de här kvar, för de har kört på saker och lodagar och grejer när det har blivit en situation då, va? Så bryter det av de här gjutjärnsarmarna. Så att de är hela så här som den här, det är väldigt ovanligt. Har du en traktorgrävare med? Det är Volvos minsta traktorgrävare. De gjorde en på Buster 400. Jag tror han är från 64 eller någonting den här. Men jag inte minns, 64-65 någon gång. De här var ju ofta vanliga i Televerket och kommuner och sånt, använde ju de här små då, va? Det var ju den tidens minigrävare kan man säga nästan. Det var som gick att komma in med överallt då. Så att... Och sen har jag lite olika skopor till, så jag kan gräva smalskopa och bredskopa. Väldigt snabb är han i sina rörelser, så att det... och bra lyfthöjd och allting. Så det är en enormt liten. Den bytte jag mig till faktiskt mot en Volvo T24. Så jag tycker jag gjorde en väldigt bra byte där, så de fick lägga lite pengar emellan mig. Det var kul, men bromsarna fungerar inte när jag körde hem, och det sa han jag köpte den av. Du får tänka mig att det är bara broms på ett hjul. Sen när jag kom med bort till backarna vid Ekedalen, där lutar det ganska kraftigt ner. Då skulle jag slå till den här enda bromsen och då släppte den med. Så jag har aldrig åkt så fort på en sån här traktor ner för en lång backe. Jag var precis livrädd. Jag tänkte, går detta vägen, då är allt... Och jag tänkte, ett alternativ är att sätta ner skopan mitt i backen här. Och så var den nyasfalterad. Jag tänkte, jag kommer förstöra hela backen för dem här. Så jag provar och kör, och sen när jag kom över nere så jag svänger in här, men jag hade fortfarande full fart, så jag fick åka förbi
För bromsarna var noll alltså, det fanns inga bromsar alls. Jag fick åka till han själv stanna och så fick jag vända och åka tillbaka igen och köra upp en hit. Sen bytte jag bromsar på honom, kan jag säga. Jag satte in nya skivbromsar, så nu är det kanonbromsar på honom. Vilken ångest! Ja, det var otäckt. Jag tror jag var uppe i närmare 50 km, alltså nerför en backe där som med... Och så fullt och skoper i fram i skopan när det hoppar och for. Och så servon, den här hjälpservon som är på, den är ju inte riktigt så där. Ratten har ju inte kontakt med hjulen om man säger så, utan det går ju lite bort och fram då. Så. Fan säger jag, det var en upplevelse. Jag hade en Nuffil förut, 460, men den är ju liksom inte 20 längre när jag ska krypa in i en sån här maskin då, och den här jävla Nuffil, när jag väl kom i den, då fick jag ju sitta där sen. Då fick den komma och mata en ungefär som en hamster i en bur sen då, så fick den sitta och äta och peka på allting då, för att komma ur den där var nästan inte att tänka på. Men den här är väldigt bra, den är ju med dansgolv där inne om jag jämför med den, så att den är jättebra och lätt att svänga och allting. Så att det enda jag saknar är inte ett tvåspak i dem, utan att det är fyrspak då, man får ju sitta och flytta fingrar hela tiden. Så att det är en gräver ju inte sådär riktigt snabbt, men maskinen är snabb i sig, det är. Jag köpte den utav en äldre farbror, han var nog i 80-årsåldern. Och han hade kört med den här i 10-15 år på sitt lilla jordbruk. Plus att han då, det sista nu, har grävt ner fiber åt alla sina grannar med den här maskinen. Och han sa, jag är så trött på att sitta i den här maskinen nu, sa han, och gräva fiber, så jag vill inte ha den längre. Jag vill ha en liten vanlig traktor som jag kan putta omkring med på gården här bara. Och han hade varit bilreparatör, så han var duktig mekaniker. Så att det var liksom bara att försöka och bli om här nu, sa han. För att jag orkar inte mer nu. Jag har grävt så mycket fiberledning här nu i hela... Han bodde utanför Vårgårda, så att han tyckte det var lika bra att bli om än. Och det roliga var att när jag slog hem med maskinen, jag körde hem på vägen och tänkte, det funkar ju. Och jag hann inte mer än 300 meter, så står det en och vinkar där och pekar. Och ville han att jag skulle gräva upp en björkstubbe på vägen. För han trodde ju inte. Sen när han fick se att det inte var han som ägde den som satt i, då blev han lite konfunderad då. Så att, men jag åkte faktiskt förbi, jag brydde mig inte om det där. Jag kunde inte köra maskin då, jag hade liksom inte, det är inte samma spakar som det var i den gamla, så därför så vågade jag inte att hjälpa med den här jädra björkstubben. Utan, men det var, jag förstod ju vad han var ute efter. Men det gjordes inte så värst många exemplar, jag vet inte ens om det gjorde 400 eller någonting, jag tror inte det var med det. Och hur många som finns kvar idag vet jag inte heller. Jag har väl träffat på någon som har någon och jag har kollat och letat lite, men det verkar inte vara speciellt vanliga. Så att det är lite kul att bevara en sån. Vi ska se här hur det ser ut. Om jag bara går försiktigt här. Här är det inte så mycket brännare som det var på andra sidan. Ja, vi hinner ju tyvärr inte mer idag. Vi får titta på resten av dina grejer i nästa avsnitt. Om vi ens hinner det. Absolut. Hej på det. Hej då. Ha det gött.